Hej mina vänner och varmt välkomna tillbaka till mig och min lilla kanal. Hoppas att allt är superbra med er. Mig är det bara underbart idag. Det är onsdag, jag har fått på mig lite smink, jag har borstat mitt hår och en vecka som kort hår igen. Börja vänja mig. Det är så skönt, alltså den här klippningen gjorde verkligen så otroligt mycket för mig. Jag har ingen aning om detta handlar om placeboeffekten eller att det är så att det har gått tillräckligt lång tid efter förlossningen, men mitt hår börjar äntligen bli normalt igen. Den här klippningen gjorde så mycket, samt att jag inte fäller lika mycket, så jag behöver inte gå och kontrollera ifall jag har tappat hår hela tiden längre, och det är väldigt väldigt skönt. Som sagt, det är onsdag idag och vi ska påbörja projekt renovering hemma, typ. Det projektet har varit påbörjat väldigt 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 länge, men vi har inte tagit tummen ur. Och nu ska vi dra tummen ur. Va, kan man säga så? Tydligen. Vi ska i vilket fall i eftermiddag när Johan slutar jobba åka till Uddevalla för att kolla både färg, virke och sen även ta en trip till IKEA för att kolla på lite grejer. Så lille V kommer alltså att vara med sin mormor och vi får lite egen tid. Det som är tanken, det är vardagsrummet som står näst på tur. I somras gjorde vi ju om sovrummet och det blev ju så bra. Och efter det så har vi pratat om att vi vill göra om även i vardagsrummet. Men eftersom att jag var gravid, hade foglossning och alltihop, så har vi skjutit det till framtiden. Och nu är vi i framtiden. Så det vi ska göra är att vi ska bland annat ta och måla den här väggen till samma färg som vi har i Lille V's rum. Alltså lite ljusgrå, typ neutralt bra. Sen ska vi även ta och måla den här väggen bakom soffan. Och första tanken var att vi skulle även ta och måla den här väggen. Eftersom att den är liksom center av rummet och ja, vi har inte gjort någonting av de gamla ägarna som har varit här. Det är inte så kul att ha sånt här. Så den här ska vi också måla om. Men sen så är det ju så här att jag har ju varit inne på Pinterest och tittat lite överallt. Och vi pratar i bakgrunden. Och tittat och sett och tänkt att fasen, vi kanske ska ta och göra en väggpanel här eller någonting. Så det händer någonting som gör hela lägenheten mer fräscht, får ett lyft. Men det blir ändå, ja men inte för komplicerat att göra. Dock så är ju det en hyreslägenhet som vi bor i, så att vi får ju inte bara göra hur som helst. Utan då kom tankarna på ifall vi skulle ta och köpa någon play, vad heter det? Playwood. Stor skiva i alla fall som vi skulle fästa träpanelen på och sen skruva upp den som en tavla på väggen. Absolut, det funkar säkert. Men som jag har berättat så har jag hittat en ny favoritkanal. Och där gjorde ju den här härliga familjen Westin en ribbvägg i deras hall. Och där trillade poletten ner för mig. För att, ett, jag tror att det är mycket lättare att göra en ribbvägg som man inte ska ha upp permanent, utan man ska bara ta ner den. Två. Snyggt som satans. Varför visste inte jag om ribbväggar tidigare? Tre. Jag tror att det kommer bli sjukt snyggt. Så föreställ dig nu. Den här väggen. Ribbvägg. Här. Tjuff, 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 tjuff. Och eftersom att vi inte får fästa rakt på väggen så kommer jag då ta lister att sätta tjuff, tjuff, tjuff. Och sen sätta de här rakt på. Och så kommer vi sätta upp ribbväggen som en tavla på den här väggen, eller vad man säger. Så när vi flyttar i framtiden, för det vill vi ju göra som ni säkert lika vet, så är det bara att plocka ner den som en vanlig tavla. Vi tänker att det kan bli riktigt snyggt i alla fall. Och det kommer behövas att vi gör den här förändringen här hemma. Det kommer bli jättebra. Sen så ska vi även till IKEA som jag berättade också. Och det är dels för att vi ska kolla efter ett nytt vardagsrumsbord. Vi ska inte slänga det vi har, för det här är min absoluta favorit. Alltså jag älskar det här bordet. Det var svindyrt. Och jag och Johan är kära i det fortfarande. Så det handlar inte om att vi inte vill ha det, utan det handlar endast om att lille V börjar snart gå, röra på sig. Och det här tål inte små barn. Så vi behöver ett bord som är lite mer slit och släng. Kanske inte ekonomiskt, jag vet, men för vårt bord skull så kommer det bli bra. Sen så ska vi även ta och kolla efter en ny hallmöbel. För vår hallmöbel har gått sönder och går inte att stänga nedersta lådan. Och jag får katastroftankar även där och tänker att lille V snart ska börja klättra upp där och sen ska man tappa balansen och slå i huvudet och så blir det bara fel. Det ska bli jättemysigt faktiskt. Bara åka iväg jag och Johan.
för en gångs skull. Så där drar vi av plåstret för den här lilla renoveringen som sker i det här rummet. Så ja, varmt välkomna tillbaka till mig, min kanal och en ny vlogg. Jag och Olivia. Vi ska träffa upp en kompis här snart som också blir mamma igen. Vi ska ta en promenad och sen så bär jag av mot mamma. Och jag trodde det skulle börja ösregna, men än så länge är det rätt så lugnt. Molnen på himlen säger någonting annat dock. Men skönt att komma ut. Man märker det när man har varit inne hela dagen att det är väldigt skönt att ta de här första stegen utanför dörren och andas ut. Det gör det inte lätt för mamma nu. Efter många om och men, 155 cm på bredden. Jag tänkte att jag snabbt bara skulle ta och mäta här innan vi åker sen. Så jag ska snart lämna Lille V hos mamma. Och jag kan säga så här. Det var lättare sagt än gjort. 1. Den här vill inte det jag vill. 2. Här har en katt. Harry vill väldigt gärna hjälpa till. Och ja, det är inte till fördelarna precis. Så jag har fått bredden. Men jag vet inte, det kanske är jag som gör fel. Det kanske här. Där kanske är fusläsk egentligen. Jag ska ta från andra hållet. Jag har precis varit och lämnat Lille V hos min mamma, alltså hos hans mormor. Och ska nu åka och hämta Johan. Och ja, ska därefter åka vidare till Uddevalla. För att besöka Bauhaus, tror jag det, som ligger där. Och sen även Ikea då, för att se om det blir något bord eller inte. Och... alltså det, jag ser så fram emot detta samtidigt som jag tycker att det är så jobbigt att bara lämna Lille V nu. Jag är tvungen att pussa jättemycket på honom innan jag åkte. Hur fasen ska det bli sen när han börjar på dagis som jag tycker det är jobbigt att lämna han hos den människan som jag litar på typ mest av allt, alltså min mamma. Den är lite intressant om jag ska vara ärlig. Men det regnar och himlen är lika grå som förut. Men nu ska jag ha en romantisk stund med min man, så detta ska bli jättemysigt. Thank you.
blir den. Eller den. Vår halmövel som jag berättade om. Om vi ska ta och byta ut den mot någon annan. Och ja, eventuellt blir det något sånt här. Det vet inte sen. Vi kollar runt och fixar. Och så får vi se om det blir det vår dag eller om vi tar en annan dag. Alltså jag har inte ätit någonting så lunch. Jag är inte så hungrig. Så vi har, vårt humör är inte på topp om man säger så. Vilken fail! Jag trodde de skulle stänga 8 som vanligt. Och det trodde även min kära man. Nej, det gjorde jag inte. Men sluta, du säger att du inte vill vara med, då får du sluta kommentera. Ja, jag var säker på att de skulle stänga 8 som vanligt, men när vi står där och kollar på hallmöjlighet så säger de det att vara. Så stänger de 5 minuter, så att vi fick typ, jag tror jag aldrig sprungit ut från Ikea så här snabbt i hela mitt liv. Det gick väldigt, väldigt snabbt. Nu är jag vrålhungrig, jag vet inte hur det är med dig, men jag gissar på att du också är hungrig. Så kan jag få en tumme upp i kameran om du är hungrig? Men då vet ju folk att du existerar. Ett lillfinger. Ett levnadstecken. Mm. Ett levnadstecken på att jag inte bara pratar om min man. Han finns faktiskt. Så vi ska fixa någonting att äta. Det är inte sant om vi sitter på en restaurang. Eller om vi sitter i bilen. Eller om vi äter frysa köttbullar hemma. Utan kött. Nu håller vi tummarna för att det finns bord och plats för oss på Pinchos. Lite romantisk kväll så här. Spontant en vanlig osa. Jag ligger i sängen, pratar tyst, eftersom att Lille V precis somnat bredvid mig. Vi kom hem för en liten stund sedan. Jag har, eller så här ska jag säga, jag blev nerspydd på Onsjön när vi hämtade upp Lille V hos mamma. Så jag har tagit en snabb dusch och nu precis nattat Lille V. Så han sover bredvid mig och jag är så trött. Jag sov sjukt dåligt och lite i natt. Så jag tror att det beror därför. Så jag tror att det beror därför. Det var en konstig mening. Jag tror att det är därför jag är så trött. Det var så jag skulle säga. Så jag ska inte göra det här långvarigt. Jag ska bara säga tack så mycket för att ni har varit med mig idag. Det var jättekul att ha med er. Jag är fortfarande jätteirriterad på att Ikea har ändrat öppettider av någon anledning. Så det blev inget bord. Och det blev ingen halmöbel. Men vi får titta i typ, kanske var det i 5-10 minuter innan de gick ut i högtalen om att varuhuset stänger om 5 minuter. Paniken. Och sen måste jag säga så här. Personalen på Pinchos i Uddevalla. Vilka fantastiska människor. Vi kom dit kanske 6:50 och sådär. Och frågade om det fanns möjlighet att äta. Och då sa de att vi ska egentligen stänga köket nu. Men om ni lägger en beställning nu så går det bra. Så de höll alltså upp i köket för vår skull. Och de var så trevliga och det var så gott och alltså, man känner sig nästan som att liksom man är i vägen och det är inte så kul kanske. Men det var supergott, jättemysigt att ha lite kvalitetstid med Johan
Som sagt, det är inte så ofta vi åker iväg själva längre. Synd att det inte blev någonting på IKEA. Jag tänkte att vi skulle komma hem nu och sitta och ja, men, fixa med bordet. Och jag började ju hela den här vloggen med att liksom säga god morgon, planen är att starta renoveringen. Och där drar vi av plåstret för den här lilla renoveringen som sker i det här rummet. Men imorgon ska vi köpa färg och vi ska även gå och kolla efter lite mer virke. Så att vi är igång. Planerna är igång. Nu kommer det bli renoveringsloggar för fulla muggar. Hoppas ni är taggade på det. Jag är taggad på att få ett fräscht och fint vardagsrum i alla fall. Så mycket kan jag väl säga. Men hörni, nu ska jag sluta babbla och gå och lägga mig. För jag är som sagt jättetrött. Varför är det alltid så här? Jag tänker att jag ska ligga mig i sängen. Prata i typ 2 sekunder och bara säga tack för idag. Godnatt. Och så ligger jag och berättar en novell ändå om mina känslor över dagen. Men tusen tack för att ni har kollat idag. Glöm nu inte att gilla, dela, kommentera och självklart prenumerera. Så ses vi igen i nästa video. I love you all. Puss på er. Godnatt.